Okej. Först och främst, grattis till en förbaskat bra pappa. Tack så mycket. Tack. Helt suverän. Jag läste ett citat från dig, Joe, där du säger att det är albumet ni alltid har velat göra. Och då... Farligt uttalande. Jag har fått lära mig det när jag träffar alla journalister. Nej, men vad ska jag säga nästa gång. Vad är det då som har gjort att du har tagit den här tiden? Är det liksom en mognadsprocess eller vad är det som har... Mycket det grundat i de här 1000 gig vi har gjort, tror jag. Man lär sig uttrycka sig, rösten och gitarrspel och trumspel, och man är fri på något sätt som man aldrig skulle kunna ha gjort tidigare. Men det finns andra grejer på den här platsen som gör att vi kan säga att det är en plats som gör att det är den här, från början till slut, en resa i ett album. Majestätiska känslor, emotionella ballader och otroligt djupare uttryck som vi aldrig kunde gjort tidigare. Ja, det är lite sån känsla vi har när det, men sen är det också det här med vibben när vi använder mellotronen och hammonden och hittar ett uttryck för själv skivan. Vi har aldrig liksom tänkt så innan. Vi har bara inte handlat till den andra. Så den här tänkte vi kanske ska använda mellotronen på ett visst sätt och de här gamla effekterna på ett visst sätt. Vi lånar ju gamla vintage-prylar från Kalle och Sandra och bara kör upp en hel bil från Göteborg till Stockholm och bara gamla prylar. Vi skulle in i en ny studio. Jag var lite nervös. Så det var verkligen så att vi värmde upp ljudet väldigt mycket. Ah, cool. Det var ingen som hade jobbat i studion innan. Nej, jag stod det. Du är fortfarande på bygg. Du slog ju sista listerna runt i studion när vi kom. Ja. Det var rätt skön. Det är kul med, man behöver ha lite sån excitement-känsla när man går in i studion också. Det ska inte bara vara att man vet att nu går man in och så blir det så alltid frid och fröjd. Det är bra om det är lite tension. Då blir man lite så här, då står man på tå. Ja. Det har vi lärt oss, att försätta oss i situationer när man blir tvungen att uttrycka sig. Så att ny studio, ny producent, det blir en chansning här liksom. Nya låt, det är för alla har chippat in idéer och sådär. Så det blir varje låt. Det är spännande att göra. Men var det just för att jag snackade med John Levén då för ett och ett halvt år som var. Och då, på honom lät det som att då fanns Kevin Shirley fortfarande med i något vis i någon plan att han kanske skulle göra något. Allting handlade om hans veckans schema och sådär. Ja, vi pratade med honom ett tag, gjorde det. Men mer och mer så började vi lyssna på Ravensans backstage i logen. Vi lyssnade alltid på musik för ett gig och sådär. Vi var väldigt tagna av trumsande för första på Pressure Time. Och sen så började vi tänka på produktion och det här är ju lite som vi tänker lite. Som vi lärde oss med Kevin Shirley, bara slappna av och spela runt och igen och spela. Och Dave jobbade precis på samma sätt. Och vad vi märkte med Dave var att han är också musiker och han var låtskrivare. Han är co-writer på 3-4-5 år. Så att det blev en annan dimension. Coolt. Sen tänkte jag också, det är ett otroligt snyggt omslag. Snyggast tycker jag på väldigt, väldigt länge. Vad var tanken bakom det? Vem är det som har gjort omslaget? En engelsman. Paul Tippett. Okay. Och vi hittade honom genom Black Star Riders första kommer ut med Silverplanet. Jaja. Vi tyckte vi, fan, där är det. Han är duktig. Så att vi ger honom en chans, tänkte vi. Och han fick titeln War of Kings, texten. Han har ingen musik i det läget. Men han fick lite för texten är lite löst baserad av vissa avsnitt i Röde Orm-boken. Så att, men det viktigaste att säga till artisten var att inga hjälmar, ingen eld, inga skepp, inga vikingar. Hjälmar och broadswords. Det enda var, kan du sätta det i en tidlös aspekt liksom, så att det känns att det kan vara idag och sådär. Så kom han tillbaka med den här grejen och vi, fan, det här blir bra liksom. Vi gjorde några små justeringar bara, så bara hans grej. Ja. Vi hade schackvinkeln, han hade också schackvinkeln där, Kings. Ja. Det finns ju lite olika vinklar på det där. Ja. Lejon kanske, eller... Ja. Men vi ville absolut inte gå till det gamla vikingakungar, utan det skulle vara kännas fräscht. Ja. Så jag tänkte lite på låtarna som California 405. Är det liksom... Är det gamla minnen från att ligga och köra på den där vägen, eller vad... Ja, den texten, den kom. Det var ju Mick som skickade mig den där idén. Jag hade den i London och så gick jag till min replokal där. Och jag brukar ju spela högt och sjunga bara tillbaka och så började orden komma. Sen repade vi i Stockholm också. Så började California 405 komma in i huvudet. Så. Vi har ju ett lite långt förhållande med California. Vi bodde ju där under prisoners-tiden.
San Francisco och Los Angeles. Vi har lite, det är mixed feelings med LA. Det har förändrats så mycket. Ja. Alltså, när vi var där i slutet av 80-talet, alltså det var ju ett mecka för sådana som oss som älskar musik och umgås och klubbar. Och det är en helt annan värld nu. Men det finns fortfarande den här frihetskänslan. Hoppa in i bilen och drive south liksom. Och det är lite den grejen. Det finns några textrader som är The headlines cut so deep. Det är så mycket som händer i världen som är tråkigt. Men den här California-känslan i hyrbilen och köra söderut, den finns kvar liksom. Så det är lite den grejen liksom. Cool. Sen tycker jag låten som sådan, det är en sån bilåkarlåt liksom. Det kan inte vara någon annan text än... Nej, det blev så. Sen tänker jag också den här The Second Day. Intot där är ju liksom... Är den lite nodd åt No Quarter och Zeppelin? Vi satte ihop en sån här making of som vi satt och jobbade med här nu. Och då såg jag i materialet att det var faktiskt Dave Cobb som pushade för den här melodin. Den här effekten. Mm-hmm. Så det var mycket Dave's, och han hade lite så här retro-effekt, Zeppelin-vibbar när han jobbade fram det med Mick. Så det finns de parallellerna, tror jag. Ja. Lite grann, så. Ja, den låter fantastiskt bra, helt underbar. Och sen undrar jag lite den här Vasastan-låten. Varför Vasastan? Är det John Norum eller? För jag tänkte mer, varför inte Upplands Väsby? Lite mer lättare att... Studion låg ju i Vasastan, så det var väl därifrån vi... Jag tror till och med att Vasastan var uppe till förslag som albumtitel. Jaha! Vår producent, han tyckte, let's call it Vasastan. It's a bit like Morris's titles, you know, fucking weird, you know, it's great. Jag var inte riktigt beredd att gå hela den vägen ner, men det fick ju bli den där instrumentala låten här. Ja. Som Mick och Norum skrev då. Mm. Det var de som fick, de valde det namnet. Ja. Fansen har ju i princip, efter varje platta sedan Wings of Tomorrow, så har de ju varit på liksom, ska ni inte skriva någon ny instrumental låt? Liksom. Mm. Så att nu var det ju så. Den här låten är ju också perfekt om ha som guitar feature låt ja. För John Norum. Får vi se om det blir... När vi kör längre shower, då blir det perfekt. Som en dynamisk grej. Ja. Coolt. Och sen så det var också när jag snackade med John, men då pratade han lite löst om en eventuell längre fram dokumentär om bandet, att du gör någon fullängds dokumentär, så är det någonting som liksom finns i någon tanke någonstans? Diskussionerna har ju gått de sista åren, men vi känner också, vi får ju mycket förfrågningar om en bok kanske från förlag, de kommer till oss, vill ni släppa någonting, eller vi har fått filmmanus också sådär, när vi ska ta Europe Story och sådär, och och lite tv-dokumentär för frågan. Men vi har valt att resan känns inte över ännu. Vi väntar ett tag, men vi samlar material. Vi har börjat samla lite. Vi spelar in allting vi gör. Vi börjar filma väldigt mycket, privatfilmer och sådär. Och det finns VHS från hela vägen tillbaka 1983. Ett rep med kulan och en av de första repen. Så det finns alltså material från hela perioden liksom. Ja. Så någon gång, det är väl ett litet mål vi har någonstans där. Ja. Få till alltså. Någonting, dokumentera våran resa. Mm. För det är en intressant resa nu när vi har lyckats återetablera liksom bandet på något sätt. I en mera classic rock-grej liksom. Och någonstans är det drömmen som musiker att man kan hitta sitt ställe där man trivs. Ja. Och nu, det tog så lång tid, men nu är vi här. Ja. Men sen tror jag också att vi är väl fortfarande liksom, man väljer hellre att lägga energi på att skapa ny musik än att lägga en jävla massa energi på att försöka gräva i det gamla och få till en story runt det. Det är det bästa argumentet igen. För vi har de sista tre plattorna, så Last of Green, Bag of Bones och War of Kings, det är en kreativ period i det här bandets historia. Vi jobbar nonstop, om vi inte är på turné så är vi i studion. Och vi vet hur mycket jobb det är att sätta ihop en sån här, göra en dokumentärfilm eller någonting. Men det är någonting som vi vill göra någon gång. Mm. Absolut. Ja, det var jävligt gott. Jag tänkte också på den här liksom etableringen igen så att säga. Hur ser ni på återkomstplattan idag? Start from the Dark. Är den liksom, blev den som man ville eller liksom? Jag tycker det finns många jävligt bra låtar där. Det är väl mer liksom så här små detaljer. Man tycker liksom att den kanske skulle ha mixats lite annorlunda eller du vet, sådana grejer. Men i stort sett tycker jag att den är
Det var ju första, ja det är statement. Det var en bra början tycker jag. Mm. Vi valde att jobba med Kevin Nelson för att vi ville ha en kompis i studion. Vi kände, nu börjar vi igen, nu vill vi ha någon som vi känner. Så det är enda gången vi har upprepat sen. Ja. Men det var bra för att då fick vi lite så här lugn och ro. Så där, liksom. Vi gjorde den i hemlighet på vintern där innan. Den har sitt värde. Det är en riktigt bra uttryck och bra låtar där. Men som igen, så här, vi hade inte blivit de här nördarna ännu. Nu kan vi allt om Nivbord och SSL och kablar och mickar och gitarrer. Och, ja, vi är riktigt nördiga nu. Alltså nu. Men då var det fortfarande så här att vi ska in i någon studio. Ja, okej, vi tar den då. Vi hänger på. Men nu vet vi att nu kollar vi upp allt väldigt noga. Det finns ju, alltså problemet är som Europe börjar stå inför, som alla de här classic rockbanderna som har varit med ett tag. Vi har så jävla många bra plattor nu och så mycket bra låtar att välja på. Så att vissa turnéer, då finns inte plats, beroende på att showen kanske inte är fullängd mot vad den brukar vara i vanliga fall. Så att ibland så måste man liksom välja bort låtar som det skär i själen och inte spela den och den låten. Liksom. Men vi har för mycket bra att välja på. Liksom. Nu har ju Start som dag kommit lite skymundan faktiskt. Ja. Om vi inte kör en 2,5-timmes show, då kan man ju lägga in några. Mm. Men är man nere på 1,5 timme, då blir den lite lidande. Ja, men precis. Ja. Det är så. Ja. Sen tänker jag att det finns ett tankar på att släppa hela katalogen igen. Nu tänkte jag, Final Countdown det är 30 år nästa år väl? Ja. Mm. Att inte kanske lika stort som Zeppelin gör nu, men släppa om plattorna, bonusspår, liksom lite såna här grejer. Finns det några såna tankar? Ja, vi är tyvärr inte ett sånt band som har massa bonusspår. Vi går alltid in i studion med 12 låtar och det är nog vi spelar in. Det finns olika typer av band. Ja. Vi sållar redan innan. Så vi spelar, tyvärr så finns det inte så mycket bonusmaterial så, men det är klart man kan remastera, man kan göra någonting kanske, men eftersom vi är inne i en kreativ period i stort sett så kommer vi nog inte lägga sån stor tumvikt på Falkanten. Det är klart vi kommer markera den på något sätt. Kanske några gig, kanske några specialgrejer eller någonting. Det tycker jag nog vi ska hitta på någonting. Mm. Men annars är det tillbaka till dagjobbet och börja skriva på nästa och turnera och bygga upp. Mm. Jag tror också det där är ju liksom också en sån bit som någon utomstående måste ta tag i, tror jag. För att vi är som sagt för i nuet för att liksom... Ska man göra ett sånt jobb, det är ju bara att kolla på Jimmy Page, vad han har lagt ner liksom, i tid på remasteringsarbetet. Mm. Han har ju på ett helt år. Liksom, bara i och det finns ett bolag som har kontaktat oss som gör de här grejerna. Så det är möjligt att man skulle kunna göra någonting. Mm. Men det är lite tråkigt när det inte finns så mycket extra grejer. Självfallet. Mm. Men det ni nämner här, att ni är inne i en kreativ period och så här, liksom, det är det att ni sitter ni och skriver smågrejer hela tiden liksom, eller? Världen har ju förändrats lite alltså. Nu skickar ju John Löfven grejer på e-mail till mig, basisten, vilka jävla riff han skriver liksom, så börjar jag sjunga på det, så Mick skickar några grejer och Norum och Ian och massa grejer i studion väldigt mycket på plats liksom, när vi är där och vi samlar på oss egentligen hela tiden. Det gör vi, men vi är inte sånt man som skriver så mycket på turné, det har vi aldrig varit. Jag tror att det är min känsla som lite på sidan om tittar på er, det är lite mer så här att liksom intryckerna samla på sig intryck som i slutändan förvandlas till musik. Just det. Intryck, det kan vara att lyssna på gemensamma grejer för och efter gig i låsen, det kan vara att prata om konvolutmakare, det kan vara att lyssna på samma plattor och sådär. Så där föds grejer som kommer bli nästa platta på något sätt. Liksom. Inte så mycket att man går runt och jammar i korridoren och skriver nya riff på turné, utan mer att man liksom suger i sig liksom skeendet just på den turnén som i sin tur kommer att påverka det som kommer att skrivas i slutändan. Liksom. Mm. Får jag en känsla. Ja, men så, det är en bra iakttagelse. Vi är ett sånt band. Och sen tycker alla om att komma hem till sitt och sitta i sin lilla studio och jamma och så skickar vi runt det. Vi hade söndagsklubben ett tag. Ja, just det. Söndagsklubben. Man måste skicka en idé på varje söndag. Det var rätt kul. Det var rätt kul. Det kom olika teman. Bra grejer. Olika teman, ja. James Bond hade vi. Ja, James Bond. Begravning hade vi. Vi kom fram en del grejer faktiskt. Ja. Vi snackar egentligen. Vi måste starta söndagsklubben igen. Så den kanske kommer igång till nästa platta. Får man inte pressa och sånt liksom? Att man... Jo, men det blir inte så. Men då får man i alla fall gräva igenom. Okej, har man ingen nyhet så får man väl gå igenom allt man har och skicka det.
För så säger vi inte, man skickar vad som helst. Ja. Det är bara det. Någonting kan föda någonting hos en annan. Så att, sen hade vi ju faktiskt ett liknande projekt innan vi drog upp Europe igen. Där. Du och jag och Mick. Ja, just det. Fan, vad har vi kallat det för? Det Jim. Jim kallar vi projektet. Joey, Ian och Mick. Ja, just det. Det finns lite det. Ja. Bara massa sjuka liksom jam. Mm. Under mer eller mindre... Jim-jam, just det. Jin-jam. Jim-jam. Jin och Jim-jam. Kult. Ja, ja. Vi släpper Jim-jam. Ja, precis. Ja, för fan, ja. Absolut. Ja. En sista grej. Turnén sen som ni åker ut på nu, blir, liksom, blir det helt ny scenshowmässigt och liknande? Det blir, vi gillar ju konvolutet väldigt mycket. Så vi kommer jobba lite med draperier och backdrops på konvolutet. Kommer göra. Så det kommer bli en schysst look sådär liksom. Och sen, vi har en jättebra ljuskille som varit med oss sedan 83, kulan. Och just det. Det blir nog lite roligt. Ja. Han var med i bandet längre än vad jag var. Men nu åker vi, första turnén är tillsammans med Black Star Riders, och headlining. Och då är det 1,5 timme var, tror jag, ungefär. Lite mer. Precis. Mm. Så det blir mer en hel kväll med två bra bland med massa klassiska låtar. Två bra band. Så att, och då, men då tar vi med oss lite nya grejer. Då börjar vi känna på War of Kings. World War of Kings som jag kommer på här. World War of Kings tour. Så det börjar i UK då. Så ska vi till USA som vi inte har varit på 10 år. Nej, exakt. Så nu måste vi återknyta kontakten där. Vi har ju lagt ner mycket jobb här och i Europa och England. Mycket i England. Så nu har vi etablerat oss där lite grann. Men i USA där har vi jobb kvar. Liksom. Det är... Men är det nervöst en sån grej att man liksom då ska... Som du säger, återetablera sig i USA då? Nej, det är bara mer så att det blir lite extra jobb för att... De har ju inte följt med i utvecklingen så mycket. Så att vi måste dit och visa vad vi gör nu. Vi spelar nya låtar. Och, så då kanske det blir lite så här fågelholk och tänker, ja, det där är deras nya grejer. Okay. Men så det har vi lärt oss av. Och då gör man det igen och igen och igen. Mm. Så då, till slut så kommer man tillsammans. Men man måste våga. Man måste våga lägga in de här nya låtarna och köra dem stenhårt. Och inte känna att ja, de här känner vi inte igen. Vi måste ta bort dem. Det, så funkar det inte. Man måste hela tiden, om man tror på dem, köra på. Men det blir kul att åka dit. Vi kommer göra lite House of Blues, några festivaler. Så det blir kul, tror jag. Men USA är också så här, just, jag tror att vi var nog mer nervösa inför förra turnén som vi gjorde för 10 år sedan. När man liksom inte riktigt kanske hade kommit till insikt med att okej, USA det är liksom, det är en värld för sig. Ska man liksom slå där, då måste du vara där. Ska bo där. Ja. Men nu har vi amerikansk management, så vi har en liten ingång där. Vi har personer som är där hela tiden och jobbar för oss. Mm. Så det är lite annorlunda. Ja. Mm. Coolt. Det är schysst. Ja. Ja, jag tackar så hemskt mycket. Tack själv.